Det var ett härligt tryck på Center Court denna söndagkväll när Obmyr spelade A-final mot Södra Rörum. Detta vinstlövspräglade skånska lag som visade sig vara det lite tyngre laget i en final som hade det mesta spänning, fysik och drama. Magnum Ludvig Rosenberg vinner öppna klassen med Södra Rörum. Vad är det för ett gäng? Det är, alla är uppfödda och i Södra Rörum och har tränat handboll hela livet för detta. Okay. Du säger något fint om Simon Bengtsson. Han är tjock. Han är tjock och inte så bra på handboll. Okay. Hade vi haft ordentligt målvakt hade vi vunnit med större resultat. Ja, då har ni någonting gemensamt, tänker jag. Ja, just det. BMI högt. Det är vår melodi i laget. Ja. Du är ett väldigt välkänt ansikte för alla som har med OHS Beach att göra. Du har arbetat här och du har spelat hur många år? Ingen aning. Några stycken. Men det definierar väldigt mycket av dina somrar överhuvudtaget. Ja, det gör det. Det är inte många gånger jag visar beachhandboll. Mm. Vad är dina främsta meriter i den här turneringen innan dagens oerhörda triumf? Ja, vi vann ju dubbeln för 2 år sedan med Vinslöv. Trots att jag alltid spelat Södra Rörum så var jag med i Vinslöv den match. Mm. Så det är väl den största då. Då vann vi både förening och öppen. Stort. Och du, den öppna klassen, det är ingen lek det här. Jag har sett ändå gladiatorfilmer som har varit mildare än dagens kamp. Det är roligt med Rimbo, för de drar ju, eller de heter inte det nu, de heter Rimbo baklänges. Men det, de drar igång en och det blir lite köttigt och det gillar man så länge man vinner. Mm. Du fick en snyting i ansiktet där. Gott är det. Ja. Du, det här gänget som ni har, hur är det att hänga ihop en hel dag, lira handboll, käka gott, så här? Är det, du är ju trots allt en semi-elitspelare i Vinslöv till vardags. Mm. Hur mycket är det på riktigt så att säga att ni ska vinna det här, och hur mycket är det böda camping? Det är väl en blandning, men det är ju ändå varje match. Det är ju aldrig att du går in och tänker att du ska lägga där eller sånt där, men sen å andra sidan så är det ju inte så mycket uppvärmning innan och du går inte in och du fokuserar kanske inte så mycket när du inte spelar, men vinna vill man alltid, och vi körde en taktisk genomgång innan matchen. Jag skulle släppa Endrit, för han är sämst. Endrit, stackars Endrit, en av de som gjort flest mål någonsin i Allsvenskan. Han varit. Gjorde 22 mot Vinslöv, så han är sämst. Okej, oerhört normal slutsats. Du, var fan var vi? Jo, vi var på, jag tänkte komma till publiken. Ja. Ni spelar ju här inför fullsatta läktare, det är ungefär 1500 personer här idag. Jämför det med en fullsatt Furutorpshall, för det blir bortskämd att spela för mycket publik. Furutorps Vinslövspubliken är den bästa publiken, det är inget att snacka om. Men jag tror, när jag tittar mig omkring, att de flesta, rätt många var vinslövare. Och sen var ju hela bygden på plats också, så att det var jävligt gött. Mm. Och när kommer du tillbaka nästa gång på beachen? Nästa helg spelar vi i föreningsklassen med Vinslöv. Bra, hur går det då? Det blir tufft, för då har vi Elias Holmström i laget. Det brukar inte resultera. Ajajajajaj, men han kanske kan ha någon, ska ju bära vattnet, tänker jag. Ja, kanske han kan göra, han är en stor. Packa oss nu. Bra. Och en lillebrorsa med i laget också, beskriv honom. Lite tjockare än jag, men annars så är det bra. Han är lite tjockare, lite sämre, men han är som har... Jag beskådar denna härlig kärlekshög från Södra Rörum med bröderna Rosenberg i botten. Öppna klassens segrare, Södra Rörum.